Stanna Berås, vad syns du om Pinnick? Vinner 6-0, så jag syns det var väldigt mycket bra spel till tiden. Det var ujämn bana och vanskelig att spela på, men jag syns lyckas vi få till en god kamp. Du skår om mål själv, vad syns du om det? Jag fick ett mål där på slutet och det var väldigt deilig faktiskt. Jag hade ett par andra bom, så det var deilig att få en scoring. Men, vad syns du om spelet i forkantet? Ja, det var väldigt bra. Det var mycket bra som skedde för den, så det var gott att sätta den. Tack så mycket.